Precis, jag är barntandläkare och jobbar på tandläkarskolan där jag jobbar mycket nu med grundutbildning till tandläkare. Att utbilda kring våld i nära relationer och barn som far illa. Men sen också bedriver forskning kring de här barnen. Hur mår de rent tandmässigt? Vi vet ganska mycket om hur man mår psykiskt och fysiskt. Men tänderna vet vi inte så mycket om. Det har gjorts en del studier internationellt sett, men inte så där supermånga här i Norden. Det finns, jag kommer lite referenser från Finland och även från mina i Sverige, hur det ser ut. Och Carolina presenterade ju liksom, vad är våld? Och jag kommer beröra alla former av våld, men det kommer bli mera fokus på det här som är omsorgssvikt. För att ha en bra munhygien och äta sund och bra kost, det är liksom det som är avgörande för att man inte ska utveckla karies. Och när det brister under längre perioder så blir det stora problem för barnen. Det blir det ju även för oss alla, men eftersom barnen är så pass beroende av sina föräldrar. Men jag är specialist i barntandvård. Vad betyder det egentligen? Jo, det betyder att jag jobbar med de barnen som kommer på remiss ifrån allmän tandvård. Det här är de vanligaste remissorsakerna som vi har. Mycket karies. Någonting som samarbetsproblem. Det är någonting som vi inom tandvården använder, att barnet har kooperationsproblem. Och då tänker jag direkt på att koppla tillbaka till det som ni sa, som jag också försöker förmedla, är att det är inte barnet som har samarbetsproblem, utan det är kanske snarare jag som inte kan bemöta barnet på ett adekvat sätt. Mycket rädsla och fobi, neuropsykiatriska funktionsnedsättningar, kroniska sjukdomar och väldigt många med olika sociala problem som vi märker när vi pratar med barnen och familjerna. Det är ingenting som står direkt i remissen, men att när man väl börjar prata så förstår man att det här är familjer som inte har det så lätt. Och många av de här punkterna är ju också det som vi vet är en ökad risk för att utsättas för våld. Så att vi inom specialisttandvården träffar barn som är utsatta för våld, den sannolikheten är väldigt hög. Och när vi pratar om det vuxna våldet, alltså våld i nära relationer, våld mellan vuxna och barnen som upplever och lever med det här våldet. Tittar vi bara på studier när det gäller vuxna så vet vi att många kvinnor som söker akutvård eller på skyddat boende har berättat om att de har varit med om att de har fått skador i huvud och hals på grund av det fysiska våldet de lever med. På en stor studie från USA på en akutmottagning, alltså vanliga sjukvården, så var det när det inte var trafikolyckor och det fanns skador i ansiktet, så var den näst vanligaste orsaken var att de hade blivit utsatta för våld av sin partner. Så att tänder och mun skadas vid fysiskt våld, det vet vi. Det gäller bara att förstå när det är det som är orsaken och det inte är en olycka. Och barnen som remitteras till oss på grund av det här svårigheter att klara av den här vanliga tandvården, och man behöver andra typer av verktyg för att klara av att laga en tand eller klara att göra en undersökning. En studie från Sverige visar på att de barnen har en klart ökad risk för att också ha varit placerade på grund av att ha upplevt våld i hemmet. Så att barnen påverkas ju på alla sätt och vis med alla de möter av att ha vuxit upp med våld. Så därav att det är så viktigt för även oss att förstå bakgrunden till barnets beteende. Och jag har behandlat ganska många barn som jag vet har varit utsatta för våld. Jag samverkar mycket med barnskyddsteamet i Stockholm och även så jag fått remisser därifrån, men även att jag har, när jag har mött barn och pratar och de berättar vad de har varit med om, så skulle jag vilja säga att två stycken vanliga saker, det här är två helt olika barn, men det som är liknande för båda, det är just det här svårigheten att klara av att någon tar i munnen, att kunna ligga ner om man har någon som hänger över sig och tittar och gör och petar. Alla som har varit hos tandläkaren vet att det tycker även jag. Man känner sig lite så här out of control. Man har ingen aning om vad de petar med och gör där inne. Och för de här barnen, som också en del studier visar, så tror jag att den här stressreaktionen som det kan framkalla av att bli undersökt, att behöva dra ut en tand, att behöva laga en tand, det är inte jätteroligt.
Men det som Carolina var inne på också, har man varit med om väldigt mycket olika traumatiska saker i livet, så ytterligare en stresspåslag ifrån något annat som man måste mäkta med och klara av, det blir svårt. Så att oavsett om det var i de här fallen som jag har träffat, du behöver dra ut flera tänder på grund av att de är så pass skadade, eller att du bara ska ta bort lite tandsten. Båda det krävde en enormt jobb av att få barnen trygga och kunna klara av detta. Och förutom det som Carolina också visade här med olika psykosomatiska problem, att man har ont i magen och ont i huvudet och mår dåligt, så vet vi av studier att barn som har upplevt våld eller försummelse har oftare haft tandvärk. De är mer tandvårdsrädda. De upplever också sin egen tandhälsa som dålig. Om man frågar dem, vad tycker du om dina tänder? Så är det en högre sannolikhet att de berättar om att man har en dålig eller mycket dålig tandhälsa. Uteblivna besök, det är väl någonting som vi har jobbat väldigt, väldigt mycket med. Alltså barnen som inte kommer på de här vanliga förebyggande kontrollerna. Att man undviker, eller undviker, alltså att man kommer inte på kallelserna. Man kanske säger att man ska höra av sig och vill boka en tid själv, alltså föräldern uppger detta. Men sen att det inte sker. Och det här kan ske i vissa fall kan det ske i flera år. Att vi inte får tag på barnen. Och jag tänkte försöka förklara lite grann. Hur kommer det så? Liksom vad, alla har väl haft hål i en tand? Ja, kanske. Eller kanske inte. Jag har haft hål i en tand. Det är klart man kan få hål i tänderna. Men vad har egentligen för koppling till våld? Om vi går till karies. Så är det en av de absolut vanligaste kroniska sjukdomarna i världen. Tittar man på studier så är det ungefär 621 miljoner barn här runt om som har obehandlad karies i sina tänder. Och det är självklart att det skiljer sig från var man lever och vilka resurser som finns, vilka förutsättningar finns, hur ser samhället ut, hur ofta kallar man sådana saker. Men någonting som vi har stött på ganska mycket här, ska jag säga i Sverige, för jag vet inte riktigt hur det ser ut här på Åland, men det är att det har kommit fler och fler och kanske en väldigt stark grupp som inte vill använda fluortandkräm på grund av att fluor då har kunnat diskuteras att det är skadligt för kroppen. Och man då väljer bort fluortandkräm på grund av detta. Men den fluortandkrämen som vi använder, det är inte samma. Nu ska jag inte gå in på några kemiska förklaringsmodeller här, men fluortandkrämen är inte farlig för kroppen, utan använder man använder fluoret för att stärka upp tandens emalj. Den behöver det för att bli motståndskraftig mot allt vi stoppar i oss. När det bildas syra, vi tuggar maten, det bildas syra, det sitter bakterier på tänderna, det blir karies. Fluoret och den här mekaniska rengöringen från tandkrämen gör att tänderna får sin motståndskraft. De blir motståndskraftiga mot nya syraattacker. Kommer ni ihåg reklamen för extra tuggummi? Det var länge sedan. Syraattacken på tänderna. Man tuggade ett extra och det gick upp igen. Men det är lite så det funkar. Så att barn som inte får borsta tänderna två gånger om i fluortandkräm, det blir hål i tänderna. Väldigt ofta. Jag ska inte säga att det alltid blir. Men risken är väldigt, väldigt hög. Och det ger stora konsekvenser på våra barns. Nu skulle jag säga det som jag skulle ha sagt innan. Att det kommer lite bilder på karies. Men jag har med det för att visa på att det är så här som vardagen ser ut för många, många barn. Att det är karies på alla tänder eller bara några stycken, det behöver inte betyda att barnet har ont. Det här behöver absolut inte betyda att det här barnet inte kan äta, leka, sova och må bra. Men risken för att de ska ha haft värk kommer att få infektioner. Att de inte kommer kunna gå till förskolan. Att de inte kommer kunna sova. Att de inte kommer kunna äta är extremt hög. Det här behöver åtgärdas. Det här ska ju åtgärdas långt innan det blir så pass skadat som det är. Och det finns också studier som säger att när man då har behandlat barnen och tagit bort de här trasiga tänderna eller lagat det som går att lagas, så får de också en förbättrad livskvalitet.
många barn som då kanske inte har kunnat äta under lång period på grund av att man har trasiga tänder. Där man kan se att i väldigt svåra fall att tillväxtkurvan faktiskt planar av. Har ju också fått en catch-up efteråt när man har tagit bort det här. Och de faktiskt kan leka och äta och må bra. Och det är ju så att för att förhindra det här så finns det ju vissa saker som måste fungera. Föräldrar, vårdnadshavare behöver ha kunskap. De behöver också ha förutsättningarna för att kunna utföra den här tandborstningen 2 gånger om dagen. För det enda evidensbaserade vi har för att förhindra karies är tandborstning 2 gånger per dag. Och sen så vet vi också att det här varierar ju med socioekonomi. Det varierar med matvanor, såklart. Man ska äta, det har ni säkert hört, äta regelbundet. Inte småäta, borsta tänderna. Och det är egentligen anledningen till att vi tjatar om det och pratar om det, det är för att det är det som hjälper. Och att borsta hemma av med en förälders hjälp, det är liksom det som gäller. Men när det här inte fungerar av olika anledningar, då kommer det med stor sannolikhet leda till att barnet utvecklar karies. För att om föräldern eller vårdnadshavaren inte mäktar med av olika orsaker att borsta på barnet. Och precis det som Karolina var inne på, det här är ju självklart så kan man brista i perioder. Det måste vi alla få göra. Det är helt okej. Men när det blir långtgående systematiskt att man åsidosätter det här under långa perioder, det är då kariesen utvecklas. Att inte borsta tänderna en vecka när barnet är magsjuk eller det händer ingenting. Det är helt okej. Man får dricka saft varje dag då också, bara för vätska. Men pågår det här under längre perioder, det är då vi ser ett problem. Och det handlar ju också om att man som vårdnadshavare måste kunna ta till sig den informationen som vi ger. Hur ska jag göra för att mitt barn ska bli friskt igen? För karies är en sjukdom. Och sjukdomen kan vi stoppa genom att förändra vårt beteende. Och då kommer barnet må bra igen. Men hur ska vi nå fram? Det är det som är det svåra. Och det finns en del studier som pratar om det här just med föräldraförmåga när den brister under, nu återigen, nu pratar jag om bristande föräldraförmåga så som att den brister under en lång period. ACE, det är någonting, en förkortning som man brukar skriva ut som är adverse childhood experience. Det kan vara det här som Karolina var inne på. Alltså olika typer av traumatiska händelser i ett barns liv. Och där har vi sett att vi vet att hälsan och psykisk ohälsa, den påverkas upp i vuxen ålder när man varit med om många olika såna här erfarenheter. Men det kommer också studier som visar på att det finns kopplingar till att man har de här bristande tandvårdsrutinerna. Att det här basala i hemmet inte fungerar för sina barn när man har de här typen av erfarenheterna. Det har också kommit studier som visar på att den här att barnuppfostran, att den auktoritär, alltså den barnet som inte får den här mera omsorgen kring sig, får förklaringar så här, det här händer här och så här är det, utan mer det här auktoritära, raka, nej, stopp, ingen mer förklaring än så, om ni förstår vad jag menar. Att det också skulle vara kopplat till en högre kariesförekomst. Eller att man inte lägger någon vikt vid att borsta tänderna eller att söka tandvården vid behov. Being overloaded in daily life är en förklaring som många uppger är varför man inte kommer överhuvudtaget till tandvården när man kallar. Och det visar ju väldigt mycket på att man har för mycket. Tandvården blir nedprioriterad. Sen vad det beror på, det kan man ju också diskutera. Men kontentan är ändå att det här är familjer som vi behöver lyfta, vi behöver stödja. För att de ska mäkta med att klara av det här basala omvårdnaden hemma. Och en studie som vi gjorde där vi tittade på, vi läste i journaler, tandvårdsjournaler hos barn som utreds för misshandel, så såg vi att i just det här långa perspektivet så inom utredningar inom socialtjänsten
där barn utreds för misshandel, så var det en klart övervägande del som hade just den här indikationerna på en bristande föräldraförmåga utifrån tandhälsa sett. Att man lägger över allt ansvar på barnet. Att femåringen och sexåringen eller treåringen, ja men de ska borsta, det är de som borstar. Det får de ta ansvar för. Att det är de som äter godis. Det är inte jag som vårdnadshavare som har godiset hemma framme på bordet, utan det är barnet som aktivt tar godiset. Det är sådana förklaringar som var ganska vanliga. Att man har kanske lever med en separerade föräldrar. Man har en tandborste hos ena föräldern men inte hos den andra. Och att kommunikationen däremellan inte fungerar. Man uteblir när man är hos den ena men inte hos den andra. Att man glömmer bort när matkarens, till exempel om vi ska göra en viss typ av behandling, så får man ibland inte äta och dricka innan för att vi ska kunna göra vår behandling. En gång kan man ju glömma, det är mänskligt. Men en upprepad glömska så att vi inte kan behandla barnet. Eller det som vi då menar med dental försummelse, där man har fått information att det här och det här behöver åtgärdas. Det här och det här, så här behöver vi liksom lägga upp terapiplanen. Men att föräldern sen väljer att inte komma. Eller inte kan förmå att komma. Och det leder då till en växande kariessjukdom som vi inte får stopp på. Och tittar vi på barnen som är placerade utanför hemmet, placerade i samhällsvård, så finns det ganska nyligen publicerad studie från Sverige, där man i Skåne tror jag, där man ser att barnen har ett uttalat eftersatt tandvårdsbehov. De uppger ofta rädsla och har haft tandvärk. Eller går omkring då med obehandlat karies när man placeras. Och placeringen, den är liksom långt fram i resans gång. Om vi tittar redan på anmälningarna. Alltså när anmälningen kommer in till socialtjänsten. Så tittade vi på alla anmälningar som tandvården hade gjort. Alltså där tandvården har gjort en orosanmälan eller en barnskyddsanmälan. Så såg vi att alla de fallen gällde just det här uteblivande och försummelse, dental försummelse. Det vill säga att man inte tar med sitt barn till tandvården, trots behov. Och det som var väldigt slående i det här, att av de här var det ungefär 111, 112, 113 barn, så var 86% redan kända inom socialtjänsten på ett eller annat sätt. Antingen om att man har någon annan har anmält sen innan. Som ni ser här, polisen stod ju för en ganska stor andel anmälningar. Vilket kan ju förklaras av kriminalitet i tonåren och sådana saker. Men det var också många som hade sökt hjälp själva. Det vill säga att familjen själva ber om att få hjälp och stöd. Så att det är ganska tydligt att en försummad tandhälsa, alltså eller ett obehandlat behov, eller att inte komma på de här rutinmässiga kontrollerna, det tyder på någonting, att det här är en familj som behöver hjälp. Och när vi gick vidare och tittade då i den här utredningen som jag nämnde tidigare, där vi såg just det här med hur man förmår ta hand om sitt barns tänder, så såg vi också väldigt tydligt att det här att vara ej avhörd under långa perioder. Där man antingen tandvården inte får tag på familjen. Eller familjen inte hör av sig som utlovat. Var avsevärt hög i den här gruppen. Vi såg också den här remissförfarandet till specialiserad barntandvård. En väldigt hög, var 20% i den gruppen. Och i Sverige så brukar vi prata att i normalpopulation så ungefär 1% så blir remitterat till specialisttandvård. Så det var en väldigt markant ökning. Primärtandkaries, alltså det är karies i mjölktänderna. Hål i mjölktänderna. Så det är alltså barn i förskoleåldern, kan man tänka. Var också väldigt, väldigt vanligt. Och sen att man hade lagningar i permanenta bettet. Och permanenta tänden är våra vuxentänder. Alltså att man har lagningar där. Och då kan man ju tänka sig, men det är ju fantastiskt. De har ju kommit. De har ju lagat. Kanon. Färdigt. Så tänkte jag först när jag tittade på det här. Men sen så började jag reflektera över,
Men det är ju egentligen så att då har ju faktiskt aldrig kariesjukdomen slutat. Och det vet vi. Har man hål i sina mjölktänder så är risken för att få hål i vuxentänderna väldigt mycket högre. Och det är precis det som händer här. Man har inte lyckats förändra beteendet. Vi har inte lyckats bryta sjukdomen, utan sjukdomen har fortsatt från tidig förskoleålder ända upp till tonår och sena tonår. Sen att du har lagat, ja då har du kommit och det är jättebra. Men vi har fortfarande inte kommit till bukt med vad det är som gör att man inte kan förmå borsta eller äta bra kost. Om vi hoppar till det fysiska våldet, vad vet vi om det? Jo, tittar man på studier så vet vi att man brukar säga att ungefär 50% av skadorna hamnar här. Precis som jag visade i början med våld i vuxenrelation. Men tittar man på studierna där när det gäller barn så har man, ja, man har sett skador här också. Men man ser väldigt få skador inuti munnen. Och då kan man ju fundera, liksom, vad beror det på? För att de skadorna som man tänker då, det ska vara en utslagen tand. Eller det ska vara en tand som har flyttats helt åt sidan. Det som vi kallar för luxation. Alltså när den pekar åt fel håll men den ändå sitter kvar. Eller att en käk, att man får ont i käken, att käken skulle gå av. Det är ju ganska grovt våld som ska krävas för att någonting ska flyttas eller liksom lokaliseras. Och jag tänker att mycket av det här kan bero på att mycket av det fysiska våldet, som också Karolina var inne på, att någon då ska försöka skilja mellan grovt och milt våld. En örfil eller en knuff eller en sån, alltså det mindre hårda våldet, även om det är våld, det ger inte tandskador på samma sätt. Så jag tror att det är en förklaring till att siffrorna inuti munnen är ganska låga jämförelsevis. En annan anledning till att i de här studierna var ingen tandläkare med, så det kan också vara att man kanske inte heller har noterat det som var. Så det som syntes här var ju väldigt grovt. Så här kan det se ut när man har varit utsatt för fysiskt våld upprepade gånger mot munnen. Och det ser ju faktiskt jättebra ut. Det syns inga skador, inga frakturer, ingenting. Det ser alldeles klockrent ut. Det enda som finns här, det är obehandlad karies som inte har stått under, som inte har blivit åtgärdat under lång tid. Och det är inte jättelätt att se, men man ser en stor svart fläck här. Där. Så att det fysiska våldet har inte gett några skador. Men det har gett att personen inte har kunnat komma till tandvården. På grund av att man har bytt stad flera gånger. Man har sedan blivit placerad. Och tandvården har liksom inte hängt med i resans gång. Sexuella övergrepp är någonting som när det gäller barn, det finns inte särskilt mycket studier på det området. Det vi vet om vuxna som har varit utsatta för sexuella övergrepp, när de berättar om sina erfarenheter från tandvården, så pratar man just om det här undvikandet och oron och också påslag av posttraumatiska stresssyndrom i tandvårdssituationen. På grund just av det här bristen på kontroll, att någon tar igen och sådana saker. Och det i sig kan göra att man leder till att man inte söker vård. Så jag tänker så här, vad ska ni ta med er i det här? Jag tänker i första omgången här, Ulrika, när vi kollade vilka professioner som var här. Tandläkaren, det var jag. Så det var ingen, eller har det kommit någon tandläkare efter detta in hit? Eller tandvårdspersonal? Vad kan ni ta med er till förskolan eller till skolan eller där ni nu jobbar? Hur ska vi kunna reagera? För att det jag någonstans vill, det är ju att vi, precis som ni sa, vi måste samverka mycket mera. För barnen som inte får sin tandhälsa tillgodosedd, de mår inte bra utifrån att de kommer behöva få infektioner och värk och smärta. Och inte kunna leka och äta och sova. Och det ska barn kunna göra. Och ju tidigare vi kan upptäcka att det är på väg att hända någonting, desto tidigare kan vi bromsa det här.
Och kan inte föräldrarna mäkta med det så kan ju vi tillsammans hjälpa barnet att stoppa upp den här sjukdomen innan den blir så pass omfattande den är. Så det jag tänker är att ni ska kunna tänka så här, är antalet tänder rimligt för åldern? Nu blir alla ni jätteförskräckta för att tänka, hur ska jag klara av detta? Men det är ganska enkelt egentligen. Om man tänker ett barn, barnen tappar ju tänder. När tappar man första tanden? Är det någon som... Ja, precis. Och då brukar den här lossna. Sen brukar, ni vet, små som går i ettan, tvåan, de har inga tänder. Och det är ju fullständigt normalt att inte ha det. Det är en sån enkel sak. Sen behöver man inte tänka kanske så mycket på tänderna längre bak. För det är väldigt svårt att se om man inte typ tittar in ordentligt. Men framtänderna kan man ändå se. Så att första tanden tappar man vid 6-årsåldern. Superbra. Därför ska man inte se ut så här när man är 5 år. Eller 3 år. Eller 4 år. Här har någonting hänt. Sen vad som har hänt, det vet vi inte. Men om ni ser ett barn, till exempel inom, ni som jobbar inom socialtjänsten eller så, att man kan fråga, vad har hänt här? Har du tagit bort någon tand? Vad hände då? Alltså, och kolla upp, har ni en tandvårdskontakt? Eller kan, och även om man säger ja, så är det jättebra om ni ser till att de får den. Eller att man ser till att det finns en uppföljning. För att har man inga tänder här framme när man är i den åldern, så är det antingen på grund av den här grava kariesen som ni såg i början. Eller att det är ett trauma, det vill säga att man har slagit ut sina mjölktänder. Så någonting har hänt, och här ska det ju finnas tandjournaler också som man kan titta med just bara för uppföljningens skull. Det här som ni ser är helt friskt nu. Men tänderna har tagits bort i förtid. Och så är bara orsaken varför togs de bort i förtid. Behöver de hjälp nu? Ska jag placera det här barnet någon annanstans? Behöver de en uppföljning? Är man 14 år och ser ut så här, så ser ni att det ser lite trångt och lite dubbelt ut. Och det gör det. Här behöver man lite tandställning. Man behöver också hjälp med att borsta tänderna. Och komma igång med det. För det är inte särskilt borstat. Men det man främst ska reagera på är att den ena ser väldigt, väldigt liten ut jämfört med den andra. Och precis som ni sa innan, som ni hade rätt på. Mjölktanden, den här, tappar man när man är 6-7 år. Den ska man inte ha kvar när man är 14. Här är det också någonting som måste utredas vidare. Det är inte okej att det här har undgått att åtgärdas innan det här. Och i det här fallet så var det också flera års uteblivande och ej avhörd. Det var också, som Carolina var inne på, inte adekvat klädd för årstiden. Bristande hygien och onormala blåmärken. Eller onormalt, det fanns blåmärken. Och det här var ett sånt fall som där tandvården faktiskt kunde uppmärksamma. Göra en anmälan och det gick vidare. Och det visade sig också finnas ganska mycket man behövde åtgärda i munnen för att få bukt med det här. Men just också, det är lite som Carolina var inne på, det här systemsvikten. Att man kanske har varit inkopplad men man inte har reagerat eller man har inte samverkat. Här hade man kunnat samverka och upptäcka mycket tidigare. Och det ni också kan lägga märke till är om det finns hål i tänderna. Hål i tänderna kan se väldigt, väldigt olika ut. Men så här ser det ut när det är friskt och fint. Det är vitt och härligt och fint. Det här gör inte så mycket. Lite gulnat, det kan vi alla ha. Det blir lite mer avstannat. Däremot om man ser att det börjar lossna eller att det ser mörkt ut. Det här måste vi skicka vidare. För de här vita fläckarna som är här uppe, det är förstadiet innan det börjar lossna substans från tanden. Så att det är sånt som, upptäcker vi det tidigt, då kan vi gå in med åtgärder. Vi kan få stopp på det innan det faller sönder och blir trasigt.
Nu menar inte jag att ni ska gå in och titta supernoga på varenda barn ni träffar. Men att man kan vara medveten om detta och faktiskt fråga. Har du en tandborste hemma? När var du hos tandläkaren senast? Kan jag hjälpa dig? Kan jag hjälpa er att boka en tid? För att gör man ingenting åt det här som ni ser vita, lite trasiga tidigt, så blir det så här efter ett tag. Jag hoppar förbi den nu för jag tycker det kan vara. En annan sak som man kan reagera på är ju om det finns mörka. En är väldigt mycket mörkare än den andra. Det brukar alltid indikera att man har varit med om ett tidigare trauma. Att man har slagit i tanden. Och ni vet, barn, de ramlar ju. Barn ramlar hela tiden. Och förskolebarn ramlar ju konstant. Både hemma och på förskolan. Det är klart att tänderna slås i. Man kan fråga. Och stämma av. Dubbelkolla. Har de varit hos tandläkaren? Vad står? Behöver de en uppföljning? Har de varit på sina uppföljningar? Alltså att man reagerar och att man ser och får till den här samverkan. En mörk tand behöver man absolut inte åtgärda. Så länge den inte verkar eller orsakar några besvär. Men man behöver följa upp den. För att se att det inte blir någonting. Så sammanfattningsvis vill jag väl egentligen bara säga att samverka, ja. Tandvården vill jättegärna samverka med er. Och jag hoppas att ni vill samverka med oss, eller det vet jag att ni vill. För det är så roligt att samverka kring de här barnen. Att få den här täta kontakten med socialtjänsten och lägga upp planer för familjen. Och faktiskt kunna hjälpa och stödja upp. För ofta så är det som brister. Det är familjer som behöver stödjas upp och få lite struktur och hjälp med att klara av sin vardag. Men sen också reagera på. Och se, är det ett barn som ni vet är utsatt för fysiskt våld eller sexuella övergrepp? Ta in journalerna och titta. Det kanske finns notiser kring tidigare trauma som stämmer överens med det som ni tittar på. Det kan ju vara även friande som fällande. Eller hur man vill välja att se på det. Men för barnets skull, titta och se vad säger tandvården, vad säger barntandvården eller vad säger vårdcentralen. Har någon annan sett den här skadan? För att få en helhetsbild. Men också en väldigt tydlig indikator på föräldraförmågan. Hur förmådde föräldern stödja sitt barn i den här situationen? För det är också sånt som ofta står noterat. Om föräldern verkar vara stödjande eller inte stödjande till sitt barn. Tusen tack för mig.